Ja. Jag har skrivit upp skylt på huset också, Campus Söderman.
Men jag tror att det borde... Uppåt, tror jag.
Det ser ut som den ligger kvar. Ja, bara en båt här som har sjunkit. Jaha, du har visst ja, det är första gången jag går här på länge. Så. Nej, jo. Och idag höll de på. Det här har legat några veckor. Ja, jag ser en mast där. Ja, just det. Och då, en stor del av masten har de sågat av och lagt upp här. Men den har de hämtat. Men jag tycker det ser ut som om den har ju läckt diesel dessutom. Ja, det ser ut som att det... Men det var stort pådrag tidigare idag. Men det verkar ju som om det ligger kvar där nere. Men hur länge har de varit där under? 3 veckor kanske. Jaha, okej. Jag hade ingen aning om det. Nej, okej.
take this electric scooter into the city now. So I think it's it will be hard to film when I go and when I ride it, so I will end the video now. But yeah, thank you for watching this time. And see you. Bye bye.